God morgon, mitt namn är Oliver Holmberg och välkomna till en ny vlogg. God morgon, klockan är typ ett eller något där tror jag. Men i alla fall, idag har jag käkat, det blev gröt med ägg och ja, mjölk typ att dricka. Jag känner att jag måste börja äta nyttigare nu för sen sommarlovet börjar så inte bli mycket träning och det har varit mycket godis och lite chips, eller inte mycket godis men det har varit mer än vanligt i alla fall. Så jag känner att man måste börja komma igång med träningen, så ska jag även ut och springa sen nu för jag har ingen fotboll för tillfället, så det är uppehåll och gymmet har inte varit på sen, eller har varit på en gång sen skolan slutade. Så det ska jag ta tag i nu också tänkte jag. Så det jag ska göra nu är alltså att hoppa in i duschen, sen ska jag ut och ta lite bilder upp med syrran till Instagram och kanske en ny profilbild på YouTube också känner jag att jag behöver. Så vi ska fixa det, så vi hörs igen snart. Så där, duschar ordning gjord och jag tänkte faktiskt att vi ska ta, packa upp det här stativet också innan vi drar igång. För jag köpte ett nytt, som hade tappat bort det ena på något sätt, som jag sa i en förra vloggen. Jag vet inte hur men på något sätt så lyckades jag. Jag får inte upp tejpen heller. Ja, bara dra. Så där nu ska vi se här då, stativ. Det är brusanvisning, slänger man bort. Så jag hittar det med det. Vi får ta och sitta där. Så där, nu ser jag den här passar då. Vilket den borde göra, tycker jag. Ja, vi började ta bilder men det var inget bra ställe att ta bild på, så vi ska röra oss på oss vidare sånt som Kajsa får gå ut lite. Kajsa. Så vi ska försöka hitta något annat ställe att ta kort på. Förhoppningsvis där inte några människor där också. Så, det är en liten promenad. Vi vänder mig, vi är trött. Så där, nu är jag ute och går igen. Skräll. Nej, men jag har ute två promenader idag. Först var vi ute för att ta bilder och även gå ut med Kajsa, jag och Mimmi. Och nu har jag varit uppe och hämtat ett brev från posten. Så ni ska upp när jag kommer hem. Så det är det jag har gjort nu. Klockan är hela, jag vet inte vad den är. Fyra eller något sånt där. För exakt 3:53. Och jag har tänkt att dra ut och springa sen också, så jag blir hem. Gör någon smoothie eller något sånt där. Dra något glas vatten och börja redigera den här vloggen tänkte jag också göra. Och sen efter det så ska jag ut och springa. Nu blåser en del här så jag hoppas inte att det blåser för mycket. Så vi hörs snart igen hemma. Så där, nu är smoothien klar här. Det jag tänkte göra nu är att som sagt att börja redigera denna videon och även kolla igenom bilderna vi tog förut om det blir någon bra och om det är vilka jag ska behålla och så vidare. Så det är det jag ska göra nu. Och sen så blir det nog ut och springa antagligen. Jag känner att jag måste komma igång med träningen igen som jag sa i morse. Eftersom att jag inte har så mycket nu på sommarlovet, så det ska jag göra och även ja, dela det. Sen har jag ingenting speciellt, sen jobbar jag ikväll, så tills dess har jag ingenting att göra, så vi hörs snart igen.
Klockan är nu 7 och jag tänkte faktiskt ta och avsluta den här vloggen nu, för jag har inte så mycket mer jag ska göra, utan jag ska redigera den här videon och sen ska jag snart åka och jobba. Jag ska typ bara äta innan dess, så lämna en tumme upp, kommentera om det är något speciellt ni vill se och glöm inte att prenumerera om ni är nya på kanalen. Så ses vi igen i nästa video. Det blir nog en, förutom söndagsvideo, så blir det nog lite vlogga från, jag ska till Gotland, Visby snart. Så kanske se någon där, vi ska i alla fall vlogga därifrån, så får ni ha det så bra, så ses vi på. Hejdå!